Idag tänkte jag öppna några pärtsöbär och jag tänkte att ni skulle få vara med. Jag har beställt några begagnade pärtsöbär och ja, så inte på samma gång utan där kanske under en månads tid så kanske jag har typ öppnat alla de här pärtsöbärna. Och jag tänkte att jag slår ihop till en video istället. Alltså där jag lägger ihop alla klippen från att jag öppnar dem. Istället för att bara göra en video och öppna en pärtsöbär och sen lägga ut den som blir typ bara 2 minuter eller någonting. Alltså det är lite tråkigt så jag tänkte det är lika bra att bara slå ihop alla så att det... Ja, det blir liksom lättare så. Så att ja, ni brukar ju gilla när jag öppnar pärtsöbär. Så att jag tänkte att det kanske kunde vara kul att se. Ja, så att nu börjar vi öppna dem.